Mm.
Åh jävlar vad trött på slutet. Det kan inte ha blivit någon par till. Han var bara helt slut. Kolla han blåser nästa gång. Något jävla styrmanskigt. Ja, det skulle gå fram. Men bort mot slutet. Det är så många av er som har gjort det. Jag kan inte hålla emot det. Tryck på den då. I och med att jag är opererad med så. Det är sjuka inte. Nej. Åh. Det var jag som har det. Ja. Den där kom loss på slutet. Ja, jag har en. Åh. Fan, jag klarar. Andreas, jag klarar 39. Precis. Fan, på slutet så märkte jag det. Men jag lutar mig inte utåt innan kurvan. Vilket gjorde att man tappar ju så jävla mycket grepp direkt. Då kunde man pressa bra mycket. Men vad fan, ja. I slutet så hängde jag med det ganska bra. Och sen är det ju på raken. Nej, det var ju helt sista gången där var det ju. Och sen kom vi på, jag var fan rent, så går fel och då kan om. Ja, vad fan. Jag är helt slut. Ja, men då vet man att man kanske har i alla fall en halv sekund snabbare. Ta inte upp den. Nej, vi går att jag. Nej, vad fan. Vad tror du? Det ser ut som att det är en. Vad heter det? Motorsport. Sim-motorsport. Nötterna. Han packar den. Ja. Så är det som nästa nu då. Jag kommer inte under 40, 40,07. Ja, du gjorde inte det? Nej, 40,07. Yeah, Andreas racerföraren. Ja, det var skoj då. Ja, man blir jävligt trött på slutet. Kolla det. Skar du bort sista, kom det, du ser det. Skar du bort en jävla... Det är en jävla hålåskurva. Det är hålet. Det är ramplockan, precis framför det. Ja, det är min. Jag bara kände det. Det svider. Så när jag skulle, Andreas skulle köpa mitt race. Jag tog höger, du tog vänster. Och då märkte hon att du kom på höger. Andreas. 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 Ta den och filma lite. Är han på? Ja, och jag fick straffet när jag körde om dig. Ja, så fick jag låta bli att peka fingret. Den kunden där borta var inte en på riktigt. Tycker du att du är en där uppe? Ja, tycker jag att du är en ut i terrängen där. Är jag blöt på ryggen eller? Jag tänker han en bumme. Ja, Micke. Har du pissat på dig på ryggen eller? Ja, jag tror att någon har brann på i alla fall. Vi får alla lapp utskriven tror jag. På varsin. Ja, det gick bra idag, Andreas. Ja? Det gick bra.